Nu går vi in i dagens första för draft-match. Och lite hype i chatten nu då när vi kör draft äntligen. 93 kemi, det är faktiskt riktigt bra. Och vi har sjuka spelare på bänken också. Fyra informs, Messi och Neymar. Det kan inte bli mycket bättre. Och vi vinner dagens första för draft-match. Ronaldo får ett mål, Busquets får ett mål. Marcelo blir man of the match på vänsterback, det var lustigt. Shit, vilket läge. Tänk om jag hade satt den i 89:e. Jajamän, vi sätter dit den. 3-2, är det Sergio Busquets? Jajamän, det är Sergio Busquets som sätter dit 3-2-målet i 89:e minuten. Shit. Åh, shit. Så jäkla gött. Hype i chatten. 3-2, andra för draft-omgången. Kolla, två vinster i rad. Vi vinner den första matchen 2-0, andra 3-2. Riktigt nice. Och här ser ni laget. Riktigt nice spelare fick vi i draften. Och jag har även Messi, Neymar på bänken plus fyra andra informs. Så vi drar in i tredje omgången på draften. Kom igen och nu tar vi denna vinsten också. Det blir alltså straffar i tredje omgången i draften som ska bestämma om vi tar oss till final. Kom igen då, räddar vi denna så har vi gått vidare till FUT-draft-finalen. Kom igen. Jajamän, vi tar den. Vi är i final. Voice crack och allting. Yes. Finally. Kom igen. Yes. FIFA 16 FUT-draft-final är på väg. Vi tog oss hela vägen till finalen. Puh, shit, vad nice. Vi lyckas vinna matchen på straffar. Det var en riktigt jämn match, men jag hade övertaget. Jag måste bara ta lite luft. Jag är tillbaka om 30 sekunder. Vänta lite. Det är så dags för draftfinal just nu. Riktigt kul att vi har kommit så här långt. Men jag är inte nöjd än. Vi ska vinna detta. Här har vi vår motståndare. Så kom igen nu. Han kommer säkert ha ett riktigt bra lag. Men vi kommer klara detta ändå. Jag känner det på mig. Vi tar detta. Åh, shit vilket lag. Shit, shit, shit vilket lag. Kolla in det här. Han har inform Neymar, inform Benzema, inform Bale, inform Ronaldo, inform Thiago Silva, inform Laporte. Riktigt nice lag har han. Men vi har också ett riktigt nice lag. Och vi har ju sett att jag har kunnat ta emot vilken motstånd som helst hittills i streamen. Jag har inte förlorat en enda match. Jag har faktiskt vunnit alla matcher jag spelat i hela dagens stream. Vilket är riktigt nice. Kom igen nu då, för draft final. Kom igen. Åh, vilken pass. Kovacic, kom igen. Jajamän, vi sätter dit 1-0 direkt i matchens början. Efter 4 minuter, vi leder FUT-draft-finalen med 1-0. Smasha hype i chatten. Vi kommer ta hem den här finalen nu, jag känner det på mig. Check, börjar dåligt, det är riktigt bra. 3 kemi har han. Han kommer inte prestera. Kom igen nu, nu tar vi detta. Bort med den. Bort med den. Ah, han sätter dit den. Shit. Han kvitterar i 12:e minuten, det var inte bra. Det var inte bra. Kom igen, Di Maria, du är igenom. Prova skottet. Ah, den touchar precis över ribban. Shit. Shit, han sätter dit den. Det var detta som inte fick hända. Han tar ledningen i 27:e minuten med Bale. Alldeles för dåligt för ett svarsspel från mig där. Kom igen nu. Måla nu innan halvtid. Kom igen. Sen byter vi in Messi. Visa vad det går för Di Maria. Kom igen. Är det straff? Come on. Yes. Vi får en straff i 43. Kom igen nu då, Ronaldo. Uppe i vänster kryss. Kom igen. Yes, han sätter dit den. Uff. Målvakten gick rätt först. Men jag höll näven i styr och satte dit straffen. 2-2. Riktigt nice. Kom igen nu tar vi detta. Och där blåser domaren av för halvtid. Och det står 2-2. Riktigt jämnat. Som sagt, det är för draft-final jag spelar. Jag har ett riktigt nice lag. Vi kommer byta in Messi här också.
Och jag har även 4 informs på bänken plus Messi då. Det blir hej då till Di Maria. Vi sätter in Messi in i mitten och Bale ut på kanten. Kom igen nu, nu tar vi detta. 2-2, andra halvlek, Futdraft-final. Nu ska vi ta den här finalen. Sätter den under Ronaldo innan han kommer på linjen. Ja, han sätter dit den. Ronaldo fixade. Han trycker dit frisparken i 47. Shit, vad nice. Han skruvar den runt muren precis. Och det kommer fram till mål precis innan backen kommer till linjen. Riktigt nice. 3-2. Kovacic. Åh, vilken träff. Kom igen, sätt dit den. Kom igen, Bale. Jajamän, vi sätter dit 4-2. Bale på returen. Så jäkla gött. Yes. 4-2 i 64 minuten. Kan det vara att vi har dödat matchen där? Kom igen, säg att det var det. Han pausar, så vi passar på att göra ett byte. Vi sätter in Neymar istället för Bale. Tack för att han gjorde målet. Där byter vi ut han. Det har varit riktigt nice att använda honom i denna draften. Vi draftade ett riktigt bra lag. Shit, han gör 4-3. Jag skulle precis säga att det lutar som... att det lutar mot att vi kommer vinna för draften. Jag ska inte säga för mycket. Det står 4-3. Det är fortfarande några minuter tills matchen är över. Är det straff? Jajamän, vi får en straff i 93 minuten. Kom igen nu då. Det är draftfinal. Vi leder 4-3. Så jäkla gött. Matchen är punkterad. Sätter vi denna straffen så är matchen helt över. Vi har tagit hem draften. Kom igen nu då, Ronaldo. Uppe till vänster igen. Vänstra krysset. Kom igen, sätt dit den nu då. Kom igen. Nej, jag räddade den. Ah, oh, shit. Men jag tror fortfarande vi har detta under kontroll. Där blåser domarna av matchen. Tack för att du följer FIFA Elias. Du kom precis in i NBA-gänget när vi tar hem footdraften. Vi vinner finalen. Så jäkla gött. Jag missade en straff dock, men vi vinner finalen i footdraft trots allt med 4-3. Riktigt nice footdraft-lag fick jag. Och kolla här. Neymar var inte den bästa, men Ronaldo 2 mål. 9,3 match rating. Riktigt grymt. Vi vinner footdraften. Smasha hypen i chatten. Vi lyckas gå hela vägen och ta hem finalen. Men om vi kollar matchfaktan så vinner vi faktiskt denna matchen ganska förtjänt. Och det är dags att kolla vilka packs vi får. Det är riktigt nice detta. Jag trodde aldrig vi skulle gå hela vägen och vinna finalen i draften. Men vi lyckades. Vi tar en 2-0 vinst, en 3-2 vinst, en 4-3 vinst på straffa och en 4-3 vinst i finalen. Och nu är det då dags för våra packs. Och det är vissa som säger att jag ska köra en nose pack. Men då tänker jag så här, hämta ut priset med tån. Och så här. Där har vi den, toe pack. Se vad vi får för packs och sen kör jag nose pack. Vi får ett guldpaket och sällsynta spelare. Andra är nu ett 75k-pack och det första är nu 50k-pack eller 100k-pack. Jag tror nästan det är ett 100k-pack. Nej, det är ett 50k-pack, vilket är riktigt nice. Nu öppnar vi dem då. Vi kör nose pack på det första. Vi börjar med det sämsta packet. Kom igen. Nu kör vi. Jag kan inte fatta att vi vann detta. Kom igen. Vem får vi? Vi får Lucas Leiva. Jajamän, vi tog det dåliga packet. Eller det sämsta packet först. Vi skickar allt det här till klubben. Och snabbsäljer Lucas Leiva. Vi har alltså 50k-pack kvar. Alla de här 12 är sällsynta. Alla är spelare. Det är ett 50k-pack. En av de bästa 50k-packen man kan få. Vi kommer nu då köra ett skip-pack. Och jag kommer köra en nose-pack också. Så kom jag nu. Vi kör nose-pack, skip-pack och no-look-pack. Okej, okay. Är ni med? Nu tar vi detta. Vi höjer musiken lite. Vi måste ha lite stämning här nu. Vi vann finalen. Smasha hypen i chatten. Vi vann footdraft-finalen. Andra gången jag någonsin vinner den finalen. Eller hela footdraften överhuvudtaget. Vi kör så här. No look pack, skip pack och nose pack. Är ni med? Så jag öppnar med näsan. Där kör vi. Jag kollar inte, jag ser ingenting just nu. Och så kör vi skip. 3, 2, 1, nu. Nu borde spelarna vara framme. Och vilka har vi fått? Åh, shit, vi får Dani Alves. Shit, det är riktigt bra spelare. Och Rakitic och Turan.
3 vassa spelare. Shit, spinna stolen. Tyvärr, jag sitter i en soffa, men annars kunde det gått. 40 tittare, smasha hypen i chatten. Och vi får även Koke, riktigt bra BBVA-spelare. Shit, vilket pack. Vi får Dani Alves, Rakitic, Turan. Ah, shit, manne. Vilket pack och Koke. Shit, det var faktiskt många bra spelare. Jag ska kolla vad Dani Alves går för. Jag tror han går för ganska mycket faktiskt. Eller han gjorde det innan i alla fall. Max köp nu en 19k. Kan det vara något? Han går för 9k. Det är fett nice. Det är typ den bästa spelaren jag har packat på hela detta FIFA hittills. Vi får även Rakitic. Detta kommer absolut bli en video på YouTube, bara så ni vet. Vi får alltså spelare, 3 spelare här som är värde 15k i ett gratispack. Dani Alves, en grön spelare, han kommer definitivt åka rakt in i min BBVA-trupp.